Hej, jag heter Ulrika. Nu ska vi köra lite pausgympa som är yoga-inspirerad. Så ställ dig höftbrett isär. Andas in. Lyft dina armar upp mot taket. Så känn att du verkligen förlänger bägge sidorna av kroppen. Dra armbågarna in mot midjan. Och därefter, låt överkroppen fälla fram. Och kom tillbaka upp. Låt sedan sittbenen sträva bakåt, överkroppen framåt. Som om du bugar dig. Försök jobba med ganska så raka knäleder. Bra. Två gånger till. Så hela tiden suger ihop skulderbladen. Fint. Bred ut mellan dina fötter. Och kom med höger arm under vänster arm. Fläta ihop dina armar. Andas in, lyfter upp. Och sen börjar du gunga sida till sida. Känn att du sträcker ut lite grann mellan skulderbladen. Och du kan jobba långsamt såklart, eller du kan jobba lite snabbare. Bra. Stanna till i mitten. Sätt ner dina händer ner till golvet. Så hitta dina ljumskar. Och gärna släpp nacken. Fint. Kommer upp halvvägs, så flytta ihop dina fötter. Andas in, lyft upp vänster arm upp mot taket. Andas ut, sänker ner. Och byt sida. Så den armen du lyfter upp, det benet sträcker du. Bra. Och vi börjar från början. Andas in, lyfter, drar armbågarna in till midjan, fäller fram. Lyfter upp. Så hitta lite stretch på baksida lår. Stark mage. Fint. Bredda igen mellan dina fötter. Låt den andra armbågen under den här gången. Lyfter bröstet och så gunga sida till sida. Som en liten dans här. Värme i kroppen. Fortsätt gunga. Placera dina händer ner i golvet istället. Smyger in med fötterna. Placera händerna på låren. Andas in. Lyfter upp. Sänker ner. Och lyfter. Sänker. Det är bra. Andas in, kommer upp. Nu är du redo för resten av dagen. Tack för idag.